Tja, välkommen till Överklass, den svenska ölkanalen. Jag har sprungit in i en stout, jag har inte sprungit in i det, men jag hittade en 4% i dry stout från Coppersmiths. Man önskar ju att den är något liknande Guinness. 4%, den ligger på 4,5 Guinness då. Så man hoppas ju att de har försökt nå det. Jag har full tillförsikt för att bryggaren där skulle kunna klara av det. Ja, 4% stod det. Batch CS550. Ja, okej. Ja, inget spännande. Det där var bara utrikiska. Coppersmiths har dry stout, har en maltig rostad doft med inslag av skärketurier, kaffe, mörkt bröd, apelsinskal, serveras välkyld. Ja, skräll, alla 300 är ute och nu vill de in. Och jävligt otippat, de får fan vänta. Den är inte kall, där dricker man ju med fördel Guinness. Men jag känner ju att vi får fram mer smakerna här, så om det ska vara ett relevant test så vill jag ha det lite så fesa. Jummen, ja jag hör er! Och jag har bara en sorts Coppersmiths-glas som jag snott på någon mässa eller fått med mig. Jag tänker jag måste dricka ur det. Stout kan man ju dricka ur sådär. Guinness dricks ju förvisso kallt, jag vet. Och jag har invändningar med resonemanget själv. Men smakerna kommer definitivt fram bättre här. Det kan vara både bra och dåligt. Åh, svart, mörkt, trevligt. Oj, väldigt svart. Och ett hårstrå också. Mm, okej. Okay. Där kom inte därifrån. Doften säger att det finns... Jag är ändå förkyld. Det finns potential här. 4%. Hoppas på det här nu. Ja visst, du känner att den är tunn, men du har det rökta, du har det rostade. Och som sagt, va, du känner ju att den är 4. Den här hade ju mått bra av att vara 9 kanske. Nej, kanske att ta in en 7-8. Men det är inte därför det här. Man vill ha någonting smakrikt som är svagt också. Det är en svår kategori. Man missar ju mouthfeelen, där är det ju tunt. Där känns det att det bara är 4 då. Sen är det skönt, rökta skärkuterier kommer absolut. Och ganska sent kommer det rostade. Ja, jag hör att du skrapar på dörren. Ja, det där har jag sagt. 22,90 kostar den, prisvärt för godis. 30 ibu, maltig rostad smak med inslag av kavring, nötter, russin, kaffe, lakris, kakao. Lakris känner vi väl inte, och kakaon kommer väl inte riktigt fram heller. Ja, jag hör! Men det är nog helt korrekt. Den är en mörk av den här typen som är lätt. Dricker man gärna kall. Så jag håller helt med de som har skrivit här. Det var helt rätt. Den ska vara kall, helt klart. Jag känner ju naturligtvis tonerna bättre som det är nu. Men du får ju en bättre ölupplevelse om den här är kall, garanterat. Så det är bara att instämma. De hade helt rätt här. Jag som har gjort fel. Antepsiktet ligger på 3,04. Det är väl ändå lite för snålt, va? Du har ju alla smaker här. Den här är tunn, men... Det ska vara det. Det är en stout på 4 liksom. Kommer vi upp i 3,5? Jag tycker det. Ja, vi klockar in den på 3,5. Trevlig, som sagt var. Jag vill såklart ha mer, men det är en stout på 4%. Och vi måste hitta de svaga som är bra också. Så är det. Det här är ett steg i rätt riktning. 3,5, Coppersmiths dry stout. 4%, tja! Thank you.